Delete gaming. It's a big one, team. That's what she said. The commie is running. It's a big one, team. Sköt han i anus? Den väggen. Hon gjorde 3-6 där. Coolt. Där har du en som du kan smsa. Fitta! Kommer de upp och delita mig? Jag ska avrätta. Nej, vad hora så skjuter på mig. Ja, där är det. Det ser ut som att slänga ihjäl med en flare. Eller så att du dödar med att slänga fram. Åh, ett oh shit. Nu ska jag delita. So long, suckers! Jag hör ett creeper. Den väggen inte om sönder. Spelet tycker inte om terraformingen. Spelet tycker inte om vår terraforming. Fan är de? Borta. Under dig. Fan är det som pågår nu? Men det får bli ja, grejer i alla fall. Jag kommer fan njuka där jag. Jag sköt åt helvete bara så. Det gick snett. Jag äter sten till frukost. Ja, vi har ju en del av... Va? Va? Ja. Fett fingrar. Kuk. Det blir två ammo där. Ja. Jag får nöja oss med det helt enkelt. Jag kan göra en gång ner till storrummet sen bara också. Lätt. Ja, what the fuck, dude. Du fick en acid splitter i taket. Jag tror jag fick förtroenden också. Fan, försvann. Den är fan ass. Nu, kolla här. Nu ska vi pumpa surfa. Surfi pumpi. Okej, nu kör vi. Fan. Oj, vad fan då? Just då vi knöla in pumpan här. Ja. Kolla, här, det här är det du vill se. Ja. Den är mindre pumpan, den är bättre. Men, lyft och take off! Du. Oh, shit! Physics. Nu så. Så jävla överlägsen. Pumpan är så jävla överlägsen på det här också. Du har inte fått skit. Woho! Holy shit! Jävla Tony Hawk. Ja, eller jag menar det. I cookies and cream på bergena. Jag trodde det var Kackner, men det var din pinne. Oh! De sköt inte ens. Men det svänger. Han sockade dundern. Fick det hjälp. Fuck! Det känns att skjuta i nacken. Vad här då? Nu går ju de bara rakt in och dör. Det är bara grejer. Ja. Går rakt in i lär också. Det är så jävla skönt att köra Gråseberta. När man inte har kört den på ett tag. För den är så jävla strunk. Det är så här kul att de inte ser ögonen på det. Att jag kepsar så långt ner. Så fan runkar man det. Neon band.
Åh jävlar. Tre för tåren sen är. Fyra! Fem! Fan är de. Ja, du. Ah! En laser puttar ner mig! En laser puttar ner dig? Jag tror det var Molly. Nej, det var laser. Men han var ju här under. Eller kom han bakifrån? Jag kom bak för jag såg laserollonet. Jaha, nej, för när jag tittade på honom så var han bara här nere. Okej, okay, för... Ja. Jag klippar där, får jag se hur det ser ut. Jag såg ollonet till vänster nu. När vi puttade. Knepigt. Upp till bevis, alltså. Jag är sjukt nyfiken. Men det kan ju vara så att han kom bakifrån också. Det kan ju vara den där sekunden jag inte tittade. Jag sköt ju ner där. Och sen så plötsligt var det bara en grej här. Oh. Där är den, ja, precis. Åh, oh, my God. Jag såg absolut fucked ut. Jag tänkte det såg ut som att det var Molly som knuffade ner dig. För det hade ju varit... Det hade ju inte varit första gången. Nej, jag menade. Jag är mest förvånad över att du inte tog någon damage. Eller snarare, det såg inte ut så i alla fall. Jag tror jag bara tog någon sköldskada. Det är ganska... Det är jag, ganska... Jag tror jag landade där. Jag åker upp i gången igen, ja. Fan, är det en guld eller snor? Nej, det där är exakt kiss från de där. Error. Ja, det var snor. Ja. Bra. Det där funkar ju jävligt bra. Ja. Bakom. Ja, du. Han klättrar här. Åh jävlar vad det lyser av din förtryckare. Hitta kvaliteten. Jag ska faktiskt träffa hans ollon där. Ja! Oh, jag fick han! Flyger man så ska vi bli avrättare. Stora. Fuck! Vad fan håller han på med? Memes. Oh, det går en Molly! Åh, fuck! Oh, jag landade på pannkakan. Fy fan vad MLG. Oh shit. Hej, jag är Moja. Oj, jävlar, du är här väl. Oh my God. Här är cancer. Ja, det där var ju fan scrappy alltså. It's like she's bigger on the inside. Det är väl en gorva? En gorva. Oh, shit! Jag är fucked. Jag drar min sittan ut på det där. Nej, jag är fan inte att dö igen. Det var alldeles sådär. Fan. Oh. Coolt med fyra spinnar. Ja, de kom upp ur backen. Oh! Slog i dig i luften. Fucking died. Och du, nu låter det. Fan, nu. Gå tillbaka. Varför fick jag tinnitus där? Det är en jävla plasma skit i tinnitus, tror jag. Jävlar vad det klättrar grejer här nu. Aj, hur fan nådde släpp? Oh my God, hur når du mig? Akta min tå. Vad fan säger du? Åh, nice, medan jag skjuter på dig. What are those? Vad är dessa? Men hoppa upp då för Dix. Tack. Gick och på riktigt igenom det här hålet? Oh my God. Det ligger en jävla massa nitra. Ja, precis. Den i Garry's Mod, jag tänkte alltid på äggelskonfekt och... Nice.
Ja, oh, det är fan sjukt vidrigt. Jag vill säga brassers, men jag menar bastet. Jävla bitch, girl, bro. Yeah. Polisens fågel i Hoxxes också. Jävla dålig tyska. Det är värre min tyska än min. Så jävla bra. Ja, guld. Oh my god. Så här, inga nukes heller. Sämsta tiden. Så kommer Molly. Ja. Oh my god. Nu dör han. Oh my god! Och så dog jag inte och förtryckade varandra långsamt. Nu sprutar noll efter av mig här. Oh fuck! Oh shit! Så Molly vet du! Oh, de var ju nästan döda, de minerna. Ja. Ja, det var en bra ja. Idé, man sköt i! Ja. Rätt att träffa någon, fuck hur såhär. Nej, det går funka lite grann i alla fall, det är bra. Ja. Sådär, ja. Woo! Nice. Fy fan vad skadan du gjorde på röven. Gitto. Oh, där var de! Oh, sorry. Shit. Jag ger att alla de var där. Ur samma hål också. Det är fan coolt. Jävla gangster. Börjar hon gräva nu? Kanske. Nej, fuck, jag ramlade igenom! Fuck, jag sitter fast! Jag har en pannkaka som dödade mig. Woo! Nej, det var inte pannkaka som dödade mig. Jo. Death by pancake. Åh, jävlar vad vi dipsade. Dipstopp. Oh shit. De spanar här nu så är det lugnt. Ja, bra. Jag går och kollar om det finns HP här uppe. Det gör det inte. Vad fan ska de komma med hit för? Fuck. Whoop. Ja, jag kommer tillbaka. Mm. När jag dör nu. Fuck. Där. Fastnar i bubblegum alltså. Där. Ja. Det är fan bubblekiss överallt alltså. Varför sprängs inte minerna? Bitte tankar! Den... Åh, oh, gud. Den flög inte ens rakt.
Jag är död, vad ser du? Jag vet. Döda den där innan. Det blir delitad. Där gjorde ont. Du får bara, vet du, du har ett visst antal du får. Sen så maxar du dem. De som du kan så att säga claima eftersom swingers. Jävlar. Jag hörde igår på fotboll. Har du en granat eller? Ja. Äntligen får jag använda bombar eller? Bombar eller jävlar. Bakom oss. Där fick du använda alla granaterna. Ja. Är du redo eller? Ja, på... Det var ett hål. Det nästa. Woo, under. Uh-oh. Nemesis. Han pajade grejen! Ja, vi kan ju backa till där vi har jättemycket ammo där bak. Ja, jag hackade den i alla fall så det är klart. Kung. Hår Nemesis har sköt ju grejen igenom. Ja, det var ju faktiskt cringe. Åh, det är fan liten jävla pingepong. Så får man få skjuta väggar. Åh, jävla lasen. Va? Woof! Ja, baita hit bort där då. Ja. Gå och ta HP om du kan. Jag vet inte fan vart det finns alltså. Finns det? Ta ammolådan, ta ammolådan. Nej men sista nu. Här, jävlas. Nej, sen åker bara förbi mig. Okej, skölda fuckar ur mig. Bra. Du, jag knippar! Nej men sista! Vad fan dog jag? Vad fan dog jag? Nej men sista! Spring! Ett HP i alla fall. Vart är han? Han åkte ner höger åkte han. Let's go! Han är nästan död och så bara stenåg jag var ingenting. Nu! Lossa han! Det sket han! Den tog ganska bra den där. Fuck. Ja, jag har ju stuckit därifrån i alla fall. Ja. Jag håller på och åker snipline. Ja, jag fuckar ut den här borta bara. Ja, gör det. Såhär. Oh shit, nu gräver han. Ja, min sköld låg i vägen. Vad fan? Har vi fel i hjärnan? Nej, jag kommer. Du borde ta lite mer HP eller komma över hit eller någonting. Ja. Hoppet där borta. Det är någonting som... Just det, fuck! Oh shit, han sköt i taket. Vilka jävla hår. Åh, shit! Jag träffar pannkakan! Han är nästan där, men jag tror han kommer dra skalet över anus. Ja, det gjorde han. Jag är på väg mot HP nu. Ja. Han vänder på dig. Nej, jag skojar bara. Det gjorde han inte alls. Haha! Oh, shit, sorry! Så inte. Det är lugnt. Jag säger henne. Jag har HP. Jag har äntligen HP igen. Det är perfekt, jag kan... Han väntar på mig. So long, suckers! Kolla där! Jag flyttar. Vad fan, alltså den här jävla tarmen i mitten här är fan gay. Lord till mig! Men vad fan är hålet? Vad fan är det för jävla hål? Oh my god! Han har gjort en jävla hål som jag fastnar i.
Han brann upp i alla fall. Vad fan är hålet där? Ja, han blev disintegrated. Vad för det? Men, han är ju jävla Matrix Dodge i mina skott förutom att han inte rörde sig. Du ska hit ner. Ja. Weapon ready. Oh my god. Det är uppdraget. Knibba en. Oh. Jävlar vad han kissar ner på den, hör du? Ja. The swips nuts. Rädda fluff. Jävlar vad mining. Ja. Ja, det blev ju grejer.